Jag lärde känna Thomas Johansson när vi var kollegor. Han jobbade i Landskrona som förvaltningschef och jag jobbade i Ängelholm. Thomas var alltid påläst. Han visste det senaste ifrån riksdag, departement, myndigheter, och frågade man honom så hade han alltid en uppfattning. Thomas hade ju den unika förmågan att kombinera att vara en stor visionär med att få saker gjort. Han hade bra koll på formalia. Vad gäller? Vad står i skollagen? Vad står i förordningarna? När vi samverkade, hur ska vi bereda ett ärende? Vad gör vi på hemmaplan? Vad gör vi tillsammans? Han var en skolutvecklare på lokal, regional och nationell nivå som ständigt hade elevens bästa för ögonen. Och jag tycker fortfarande att den visionen som han var med och skapade just i Landskrona var unikt bra. Den enskilde elevens bästa. Thomas gillade utveckling. Förändringen i skollagen, en skola på vetenskaplig grund och beprövad erfarenhet, det passade Thomas väldigt väl. Han hade många samarbeten igång med högskola och universitet. För mig personligen så var Thomas viktig som mentor. Den som gav mig förtroendet att ta den rollen jag fick. Och det är den enskilt viktigaste personen i min professionella utveckling. Så jag är mycket tacksam för att jag har fått arbeta tillsammans med Thomas. Välkomna till det här seminariet som handlar om skolutveckling i Landskrona. Ett arbete som sattes igång just av Thomas Johansson, som var en av Sveriges mest betydelsefulla ledare i skolvärlden och vars anda fortfarande präglar väldigt mycket av det som sker där. Det är alltså 5 år sedan vi hade det här seminariet i Almedalen, och jag kommer ihåg det väldigt väl. Det var en av veckans sista dagar. Jag är polisjournalist och jag skriver väldigt mycket om skola, och jag har lett väldigt många skolseminarier, men just det här minns jag faktiskt särskilt väl. Jag talade med Thomas innan jag skulle göra en scenintervju, och vi pratade länge på telefon, och sen när jag träffade honom här så kände jag att det verkligen var samma person som jag hade pratat med, och mitt absolut starkaste intryck av honom, det var hans lugn. Han var helt säker på att det han gjorde och Landskrona gjorde, det fungerade. Och alla åren som har följt sedan dess, när det har varit en sån kris i skolan, det har varit så mycket tal om integrationen och hur den här jättestora uppgiften att nyanlända ska lära sig, då har jag faktiskt ofta tänkt på Thomas Johansson, och då har jag känt att han visade faktiskt att det här går. Och det skänker faktiskt stor trygghet och förtröstan, tycker jag, och inte bara för Landskrona utan för många andra som är intresserade av skolvärlden. Vi ska prata nu här på det här seminariet med skolfolket från Landskrona. Hur går man tillväga när man ska leda elever som har många språkliga bakgrunder mot ett allt bättre skolresultat? Och på slutet ska vi också få en statsvetaranalys av Landskronas skolframgångar. Vi ska försöka ge er tid för frågor såklart, men seminariet är ju ganska kort och vi ska fokusera på det här med görandet.
Och jag vill börja med att få upp två personer, nämligen Lena Andersson som är rektor på Damhagskolan, en F-6-skola centralt i Landskrona. En person till, Hanna Dolk, som är enhetschef på skolintroduktionen i Landskrona stad. Och du, Lena, du är också samordnare nu för nyanländas lärande. Och du har varit rektor sedan 2001, tror jag. Och du jobbade med Thomas Johansson länge. Vad var de viktigaste sakerna han lärde dig? Han lärde mig som skolledare att ingenting är omöjligt. Det viktigaste är att man har en förvaltningschef som backar upp en, och det gjorde verkligen Thomas. En annan sak var att just det här att vi jobbar på vetenskaplig grund kom in då, vilket var väldigt tydligt fokus han hade, att det skulle vi bygga på. Vi hade satt igång ett arbete innan Thomas kom, men vi fick inte fart i det, för det var ingen som lyssnade på oss. Men varför det? Nej, det vet jag faktiskt inte riktigt. Det var ju så här på den tiden innan. Det var vissa skolor som jobbade med nyanlända och hade en stor andel elever med flerspråkighet. Och ja, de rullade på, men vi nådde ju inte resultat. Och sen gick vi in i ett samarbete, Utsikt med Helsingborgs stad. Där det kom in, där vi jobbade tillsammans för att se hur kan vi utveckla skolan för att lyckas med dessa eleverna. Och sen kom Thomas. Och vi hade liksom traskat på i detta och tänkt, ja men någon måste väl hjälpa oss. Så kom Thomas. Han uppmärksammade verkligen vår skola. Och det kändes verkligen, nu äntligen har någon förstått det här med nyanlända och flerspråkiga elever. Bland det första som jag hörde dig säga när jag träffade dig, det var färgkartorna. Vad var det för någonting? Ja, allt vi gjorde inom Utsikt byggde på att man ska först screena. Sen ska man göra en insats. När man screenar så la vi in det i färgkartor så vi kunde liksom se hur det ser ut. Och sen utifrån det ska man göra en insats, sen en uppföljning och sen börjar man om igen. Och det var där färgkartorna kom in. Det blev så himla tydligt hur de olika grupperna eller klasserna såg ut. Hur bröt man ner det? Vad var nyanserna så att säga på färgkartan? Ja, alltså färgkartorna är gula, röda, gröna. Vi använde de vedertagna screeningtest. Vårt trafikljussystem. Ja. Så man använde. Skillnaden vi gjorde var kanske att detta görs oftast på skolor av specialpedagoger. Men här lade vi ut på de som undervisade i respektive ämne, det vill säga fokus på svenska och matte i detta fallet. Och då äger läraren mer sin kunskap om eleverna. Det var lite det nya. Och därefter så analyserade vi resultaten och tittade på vår profession. Vad gör vi? Är det rätt saker vi gör? Alltså, är det rätt sätt vi undervisar? Är det rätt metoder? Då fick vi hjälp med, utifrån Utsikter fick vi hjälp med att ta fram forskningsunderlag, vilket var kanon för en rektor, för att i rektorsrollen hinner man inte allting. Och då uppmärksammades detta. Och sen så har vi fortsatt på den resan, så att säga. Du, ibland så, om man tittar på själva inställningen här, ibland så hör man talas om rektorer som får höra från lärarna att ja, men det förstår du väl att det inte kan lyckas med det här elevunderlaget. Men så var det inte. Nej, så är det inte. Det går att lyckas med alla elever. Det är ingen skillnad på barn, det måste man tänka. Om ett barn är fött i ett annat land, det har ju ingen betydelse. Det kan ju lära sig lika mycket ändå. Men att Thomas lyfte upp det här, att det fanns flerspråkiga elever. Och det är viktigt att ha höga förväntningar på dem. Vi utgick från en stor studie i USA, Thomas Collier, som har forskat på flerspråkiga barn under 20 år och har ett underlag på 40 000 elever. Vi plockade de främsta framgångsfaktorerna och så applicerade vi det på vår skola. En oro som många skolledare bär med sig hela tiden, det är det här oron för resurser, men också oron för att eleverna ska gå till en annan skola. Men när jag pratar med er så verkar ni inte vara duggrädda för det. Nej, varför det? Nej, alltså oron. Alltså, vårt fokus på vår skola har varit att vi ska bli bäst i Sverige, helst i världen, på flerspråkiga elever. Man måste ha fokus på det elevunderlaget man har, inte det man inte har. Och vi har haft mycket fokus på flerspråkiga elever. Sen är det ingen skillnad på dem och andra elever, men att de inte kan vårt svenska språk. Det är ju det som är skillnaden. Annars kan de lära sig lika bra som alla andra.
Hanna, du är socionom och du började jobba 1995 första gången då i Landskrona med nyanlända. Och du var kurator på Lena skola från 2003, så att ni har jobbat jättemycket ihop. Du är chef för skolintroduktionen då. Idag, vad vill du lyfta fram av görandet? Nej, men det var en synvända som vi gjorde också som var väldigt viktig. Alltså vi, just det här att vi hade höga förväntningar. Vi vände liksom på skolan. Vi tyckte inte synd om eleverna längre, utan vi hade höga förväntningar. Vi var också kompensatoriska. För det de inte kunde ha, få kanske hemma, det såg vi till att de fick i skolan. Och det tror jag är jätteviktigt, för då kan man också ha höga förväntningar. Mm. Någonting annat? Ni har några minnen här från er tid ihop? Ja, det är massor som har hänt när man blickar tillbaka. Men just det här, höga förväntningar. Vi fick lära oss mycket kring det sociokulturella, som man har en förförståelse kring de eleverna man har. Mm, fick vi lära oss. För då kom det ju, när vi startade var ju Irakkrisen, och då kom det ju massor där. Så, ja. Men också det här att bli bäst på de eleverna som man har. För att det var en diskussion om vi skulle kunna få in andra elever till vår skola. Vilket var ganska tröttsamt, för att området såg inte ut så. Populationen såg inte ut så att vi kunde få in. Man har de elever man har. Och det var väl det vi kände, att vi ville bli bäst på dem. Så att allt det här körde ju igång, och då, med det här projektet Utsikter, som gjorde att vi fick väldigt mycket tillgång till senaste forskningen. Mm. Det är jätteviktigt för en skola. En sak vi gjorde som genomsyrar hela skolan fortfarande är ju att vi jobbar mycket med dåvarande genrepedagogik, alltså språkutvecklande arbetssätt. Nu har vi kombinerat det med andra metoder, typ kooperativt lärande. Den resan vi påbörjade då med att ha in forskningsbaserat, den har vi ju fortsatt och sen utvecklat detta efterhand. Mm. Så idag genomsyras vi framförallt av språkutvecklande arbetssätt och kooperativt lärande som går hand i hand för att lyckas med dessa eleverna. Och det är ju det här vi, alltså det, den här man, vi ska implementeras i alla lärarutbildningar, så att lärare kommer ut och har de redskapen. För tittar vi på populationen i vår kommun, så mer än 40% av grundskolans elever flerspråkiga. Och behöver få det kunskapande språket. Få de här tillgång till de här expertorden och kunna lära sig saker. Det är mycket som händer kring barn, och det är många egentligen förvaltningar som har på det, kultur och fritid, och det kan vara socialtjänst. Och så där, kan ni säga någonting om hur de arbetade tillsammans kring elever, eller kring elevers, för elevers bästa? Vi har ju ett väldigt bra nätverk i Landskrona. Det är en lagom stor stad för att få igång en samverkan, och det är jätteviktigt. Det är inte så långa processer och så, utan det går ganska snabbt. Och det märkte vi också nu 2014-2015 när det var ett stort inflöde av nyanlända till Landskrona, att det fanns stöd i alla förvaltningar. Vad skulle du säga att det har betytt att ha ett sånt ledarskap som Thomas Johansson med sig? Men det som Lena säger, det är ju det viktigaste av allt, att man har någon som backar upp en, och man känner att man vågar prova nya saker. Och man, ja, ibland går det bra, ibland går det dåligt, men det viktigaste är att man vågar. Det tycker jag är jätteviktigt. Vi ska få upp några personer till, så det kommer bli lite trängsel här. Vi ska försöka stå så, och som sagt håller i borden, för annars brukar man ramla ner på baksidan. Och det är då Camilla Norrhede som är förskolechef i Landskrona stad, och Charlotte Rosdahl Larsson som är rektor vid Sankt Åkerskolan, och Monica Sandell som är, oj ni ser jättefina, men det är ett bra litet bord. Alltså, men, ja, så gör vi, det blir jättebra. Och sen har vi Monica Sandell då, som är rektor i Glumslöv. Och jag vill börja med dig, Camilla, som är förskolechef. För du har varit med om någonting som inte alltid är självklart, nämligen kunskapsuppdraget i förskolan. Berätta. Men det var så att vi har byggt en idé på, utifrån de här färgkartorna som Lena de jobbade med på Damhag. Och det var utifrån en idé som jag fick när vi hade diskuterat matematikkunskaperna i Landskrona stad. Och det här började 2012. Och då tittar man ju oftast på skolan. Vad har liksom skolan arbetat med de här matematikresultaten? Och eftersom de inte var så bra, så hamnar man ju i diskussionen där. Då tittar man ju väldigt sällan på vad man gör i de lägre åldrarna. Så i förskoleklassen eller i förskolan. Och då tänkte jag, men det är ju jättekonstigt. För när man börjar i förskoleklassen så är man 6 år då. Man har oftast gått redan 5 eller 6 år i förskolan. Så att någonting måste man ju ha med sig. Och då fick jag en idé.
att tänk om vi kunde börja titta på matematiken och barnets matematikkunskap redan i förskolan. Och då frågade jag Thomas helt enkelt att jag har en idé. Mm. Och vad sa han då? Ja, men absolut, kör, sa han. Och den var ju lite kontroversiell, för det handlade ju om att mina förskolepedagoger skulle delta i matematiklyftet som riktade sig till grundskolan. Och det var ju inte så jättepopulärt till att börja med, men i och med att man har Thomas i, hade Thomas i ryggen, så var det liksom bara att köra på. Och då blir man mer modig än vad man kanske hade varit annars. Men varför då, kände de sig lite, att de fick lite konkurrens, tror du, eller vad? Ja, men alltså det här med att titta på förskolan och kunskaper på barn som går i förskolan, det är ju lite kontroversiellt, för att det är ju inte oftast där man pratar om kunskaper och utveckling, utan det är ju mer omsorg och så. Mm. Var det mattelyftet de fick gå då? Då gick de i matematiklyftet, ja. Och det riktade ju sig till grundskolan och inte till förskolan. Så att, då tänkte vi att, men varför inte? Det spelar väl ingen roll vilken ålder man är. Kunskaper är kunskaper. Men för där fanns det ingen statlig finansiering då? Nej, det fanns det inte. Utan, och det var ju det som också var så häftigt, att även om inte vi fick några statsbidrag för det, så lät Thomas oss gå det i alla fall. Mm. Och då resulterade det sen så småningom i de här färgkartorna. Tre gånger om året så har ni analysmöten. Ja. Era förskolor, berätta om dem. Ja, det är, vi gör en kartläggning på våra barn som är 4 och 5 år gamla i matematik. Och hur långt de har kommit till sin matematiska grundläggande utveckling kring det. Då har man en enskild intervju med varje barn. En pedagog har det, och sen så träffas vi. Och så tittar vi på hur gruppen ser ut. Vad blev resultatet på de här kartläggningarna? Och då tittar ju jag tillsammans med mina pedagoger på resultatet naturligtvis. Mm. Rött, gult och grönt. Hur ser det ut? Har det blivit någon förändring? Eller har det backat eller gått framåt? Vad har vi gjort? Varför blev det som det blev? Mm. Hur kan vi förändra resultatet så att det blir ännu bättre? Pedagogerna tittar på sig själva, sin egen profession. Hur de har undervisat. Vilken läromiljö har vi haft? Vilka metoder har vi använt? Ja, och så diskuterar vi det. Titta på vilka insatser ska vi göra till nästa gång. Är du alltid med själv? Ja, alltid med själv. Mm. Det är de bästa mötena vi har. Ja. Mm. Du, tycker dina medarbetare om det här arbetssättet? De tycker att detta är jättehäftigt, för att det gör att de får dels ett kvitto på sin undervisning, att de har jobbat på rätt sätt. Eller så får de se dem, jaha, nej, vi behöver göra en förändring, för det här gav inte det som vi hade tänkt. Barnen har inte lärt sig det som vi hade tänkt att de skulle lära sig. Och då får vi ju förändra det. Och upptäcker ni oväntade saker också? Ja, men det kan ju också hända, absolut. Framförallt så är det ju så här att vi börjar ju titta på, naturligtvis är det ju matematiken som är i fokus. Men vi ser ju ofta att det handlar om att insatserna vi ska göra handlar i den språkliga delen. Mm. Att vi måste jobba med barnens språkliga utveckling. Och det här gör ju vi på alla våra barn som är 4 och 5 år gamla, oavsett vilket hemspråk de har. Mm. Vad har det gett för skolresultat då? Ja, men det är ju det också som är en väldigt häftig resultat, att de barnen som jag har haft mina förskolor, deras resultat är bättre än de barnen som kommer från andra förskolor i Landskrona. Och vi kan se att det här håller i sig, att det inte bara när de jag testar dem i förskoleklassen första omgången, utan även att det håller i sig efteråt. Och vi kan se idag att de barnen som började vara med om det här, de har gjort nationella proven just nu, eller ja, resultat från dem har kommit, och då visar det sig att alla de har faktiskt klarat sina nationella prov i årskurs 3. Och det är lite häftigt. Mm. Så då tycker vi naturligtvis att det här ska ju alla barn få vara med om. Så att nu har vi implementerat detta så att alla Landskrona stads förskolor gör de här kartläggningarna. För att alla barn ska ju ha samma rättigheter och förutsättningar. Och det är inte kontroversiellt längre då? Nej, inte riktigt lika längre. Nej. Lena, kan du ge lite input på det här som också har sett det hela från början? Alltså, vad det gäller vår skola och nyanlända, ser vi ju att vi går framåt. Det som är så härligt med det här med att analysera och titta i färgkartorna är ju att man kan se de små framstegen. En lärare kan ju inte alltid se framstegen, för betyg är ett så trubbigt instrument. Och är du nyanländ har du ju inte chans att få betyg alltid. Eller i alla fall godkända betyg. Och då kan man ändå säga att undervisningen har gett resultat, och för lärare det är väldigt tillfredsställande. Mm. Jag tror det är faktiskt en framgångsfaktor för att få fler med på tåget. Mm. Sen är det ju inte alldeles enkelt när vi började att analysera sin egen profession. Men det är det vi gör idag, vilket är jättehäftigt. Jag håller med precis med Camilla att sitta med på dessa möten när vi har en del. Det är inte så att lärarna måste komma upp med idéerna. Vi måste ju hjälpas åt allihopa.
Monica, du har jobbat många år på skolan i Glumslöv. Och ni, kyrkby kallar ni det. Vad står kyrkby för en 08 som inte fattar det? Ja, alltså, du sa det innan, ett litet villområde. Men alltså, i kyrkbyarna är ju små byar som ligger utanför Landskrona. Mm. Vi har ju 3-4 stycken som ligger utanför Landskrona. Och det är ofta i kyrkan mitt i byn, så är det ju de här små byarna. Så då blir det kyrkbyarna. Är det lite tjusigt att bo där? Det är lite tjusigt att bo i Glumslöv, för det är lite, alltså det kostar lite grann att köpa hus i Glumslöv. Men samtidigt så har vi ju nu skapat en integration som är på ett annat sätt. Vi har ju fria busskort i Landskrona, så alla barn som vill kan ta sig ut till Glumslöv utan att det kostar någonting. Och det har inneburit att vi har ungefär 70-80 barn som åker varje dag från Landskrona ut till Glumslöv. Vilket har betytt väldigt mycket för både dem och för våra barn och så. Så att kyrkbyarna som isolerade enheter finns inte riktigt mer i vår, utan det är mer att vi är en del av helheten. Mm. Jag har förstått att ni jobbar väldigt aktivt i er kommun också med aktiva skolval. Ja, stämmer. 2015 så kom det väldigt, väldigt mycket flyktingar, så också till Landskrona. Och ja, hur påverkade det er i Glumslöv? Alltså det påverkar oss på så vis att vi fattade ett beslut tillsammans. Lena kom till vårt rektorsmöte och sa att nu kommer det jättemånga, vad gör vi? Och då Charlotte, som är rektor på en annan liten kyrkbyskola, sa det att men det är klart att vi måste hjälpas åt, vi måste ta ett gemensamt ansvar. Så att vi beslutade att alla skolor måste ta emot nyanlända på olika sätt. Och det vill jag också gå tillbaka. Jag har jobbat med Tummans under många år eftersom jag är gammal räv i det här sammanhanget. Och just det här med ledarskapets betydelse för att göra förändringar var ju det som gjorde att vi så snabbt kunde enas om att det här kör vi. Det är klart att vi gör. Vi kommer att reda detta på olika sätt och vi behöver varandras stöd. Vi behöver jättemycket stöd från Lena och Hanna som hade mycket erfarenhet. Och vi hade inte samma erfarenhet, men vi hade en vilja. Och vi hade en känsla av att det här kommer vi att klara bara vi hjälps åt. Och ledarskapet i det här är ju viktigt när man ska gå in i något nytt. För att det finns ju alltid en rädsla, det finns lite, vad händer, hur ska vi hantera det, blir det bra, blir det rätt? Men det känns som att, för det fanns ju en fråga här, kan ett ledarskap i början av en utvecklingsperiod hålla under många år? Och det skulle jag vilja skriva under att det kan det absolut. För det är vår styrka att vi fick en så pass bra grund i ledarskapet under de här åren. Du, tillbaka till 2015. Det var lite tufft där, eller hur? Det var motstånd. Ja, alltså hos mig var det lite motstånd. Det beror på lite rädslor, lite oro bland föräldrar. Vad skulle det här innebära? Och skulle det komma ensamkommande pojkar i byn och som skulle då jaga flickorna på vägen hem? Eller vad skulle hända? Så att det blev... Men hur många elever handlade det om som skulle 15, komma? 15-20 stycken ungefär. 15 i en skola på 400? Ja, precis. Mm. Men det blev ju lite grann upphausat också via media den här tiden. Att det kommer så många och hur ska vi hantera det? Det fanns ju en oro överhuvudtaget. Men styrkan blev ju där att vi hade fattat ett beslut. Det var inget beslut som var förhandlingsbart. Vi kör. Och vi hade en ganska transparent organisation också att så här gör vi. Men vi slog inte på trumman och sa att oj, nu kommer det något väldigt speciellt i Glumslöv, nu måste vi hantera det på ett visst sätt. Utan vi integrerade dem precis som vilka barn som helst. Och det tror jag också att det var en fördel som vi har pratat om tidigare. Vad vill du säga till dem i Sveriges alla kyrkbyar så att säga? Det finns ju ganska många där motståndet ändå finns och oron är stor. Alltså jag tror att man måste vara tydlig som ledare och stå bakom det här beslutet. Man måste prata med sina pedagoger och precis som Lena säger eller som, att det är ju ingen skillnad på de här barnen, det är bara att de kan inte vårt språk. Mm. Alltså, vi har ett ansvar för alla barn och varje enskilt barn måste få sin utveckling. Och det tror jag att det är det som är styrkan och att man känner att man har sina andra rektorskollegor med sig och att man har förvaltningen med sig. Det är en styrka när man går vidare. Charlotte, du kom ju till Landskrona 2014 så det var efter Thomas tid. Ja. Men vad var det för slags kommun du mötte? Vad var det för stämning som fanns där? Och den vetenskapliga grunden som du var inne på, Lena och Hanna. Den var ju ganska påtaglig. Allt man gjorde följde man upp. Och
Det pratades mycket om indikatorer, så vi mäter det vi mäter med fakta och inte med, med känsla och hjärta. Mm. Sen lägger man ju till det ändå, känsla och hjärta i undervisningen. En inkluderingstanke som sen hjälpte oss vidare då när det small till 14-15 när det, vi fick många nya elever att, att organisera skola kring, så var den ju viktig i vårt samarbete och det som gjorde det självklart. Om du beskriver dina rektorsuppgifter, det är ju jättemycket saker du gör och du lägger schema och du rekryterar och så vidare. Mm. Hur skulle du säga att de här principerna går in i de uppgifterna? Hur går de här alltså, värderingarna då som du just beskrev, hur kommer de till uttryck? Om du ska rekrytera till exempel, hur tänker du då? Jag rekryterar framförallt en människa. Det är mycket prat här med män och kvinnor. Och vi rekryterar framförallt människor, kompetenta lärare. Men också till elever som är i ett lärande. Oavsett om du har förmånen att vara begåvad med ett annat språk och ska lägga till det svenska, så är det ju elevers lärande oavsett. Mm. Och det är det vi rekryterar till. Och vad är det du tittar på när du har en person framför dig som gärna vill ha jobb hos dig? Det ska ju vara en person som inte förvandlar ont till gott till ont. Det vill säga att en person som kan se det som lärande, som vilken elev som helst. Mm. För det är ju lärande vi pratar om. Det finns ju säkert kanske de som tycker eller tänker så här, ja men ja, Skåne, det är så mycket folk där och det är tättbefolkat, det är små avstånd och det finns så mycket människor som kan olika modersmål och det är lätt att få lärare och så vidare, och högskolor har de ju också. Det är lätt att säga. Alltså, vad vill du säga till dem? Ja, alltså, det är klart att vi har ju många möjligheter i Skåne och det är vi glada för. Jag vet inte vad jag vill säga till dem egentligen, men man får jobba strategiskt som skolledare när man rekryterar. Slutar en lärare så kanske man lägger till meriteringsfaktorer som tvåspråkighet. Om man ska ha en engelsk lärare så kanske den är meriterande om den läraren kan ett annat språk också. Så man rustar i organisationen för nuet och för framtiden. Mm. Och det kan väl hela Sverige göra. Vad vill ni svara på det? Som får de frågorna kanske ibland. Det är lätt för er. Jag tänker så här, vi, en del av oss är övningsskolor och får det många lärarstuderande. Och tittar vi på de lärarstuderande som kommer in nu så är det ju andra generationen. Och flera av dem har ju flerspråkighet. Och sen jobbar vi ju klart på det. Att har de gått igenom lärarutbildning och varit på våra skolor så plockar vi i russinen och kakan. Vi jobbar ju på det. Vi har ett utbyte så de också, för man ska vara på samma skola under sin VFU. Men vi har så Glumslövs lärarstuderande kommer till Damhögskolan och vice versa. Alltså man får se båda miljön. För annars kan det vara svårt när man kommer ut som lärare. Jag brukar säga så här. Har man jobbat på min skola Damhög som är flerspråkig och fått sin lärarutbildning där, så det är inget problem att söka någonstans i Sverige. Men det kan vara svårare att komma från en mer etnisk svensk skola och jobba med flerspråkiga elever. Därför måste man i lärarutbildningen se båda sidor. Tycker ni att, hur är det med den attityden hos dagens lärarstudenter då? Måste ni lära upp dem eller har de det med sig från början? Nej, så är det inte alltid det, som alltid. Man måste fostra dem lite så. Så är det. De är nya gröna. Så. Men får de se goda lärarexempel, det är väl det som är viktigt. Och få se att det är ett fantastiskt yrke. Jätteroligt. Det är väl det man vill vara med i, så de blir kvar i systemet. Ni har också berättat att Thomas Johansson pratade alltid väl om skolorna. Vad som än hände på dem. Lena? Ja, alltså, vår skola har ju varit utsatt alltid. Det hände någonting, det hände där vid Damhögskolan. Alltså sånt som händer på kvällstid. Som inte är skolrelaterat. Allting, bus och skadegörelse. Ja, precis. Så stod det i vår lokaltidning, jag nämner inte den.
alltid vår skolas namn. Då tog Thomas tag i detta och ringde journalisterna och sa att likadant polisen, för polisen använder ibland det i sin kommunikationsradio. Så var tydlig med det att ni kan inte säga Danmarksskolan, säg rätt adress. Säg då Ödmanskorsgatan eller Regeringsgatan, men säg inte Danmarksskolan. Och polisen anpassade sig i sin kommunikation. Och pressen också. Ja, och sen så var ju Thomas duktig på att alltså hela tiden när vi gjorde något mata ut det till vår tidning. Så att det skulle bli uppväckt av det andra. Om vi ska prata om de här hårda frågorna, så att säga, skolpengen och resursfördelningssystemen och tillägg. Vem vill prata om det? Det är ju någonstans ändå väldigt viktigt. Kom igen, ni kan ju det här. Vi har ett system i Landskrona där man får per månad. Alltså man en avstämning där man får elevpeng per månad. Då får man en viss summa. Sen har vi också något man får per elev per år som är kompetenshöjande medel. Det är utifrån vilka, om man har sociala faktorer som SCB plockar fram. Men när vi kom in i den här processen med nyanlända var det ju tidigare så att vi var tre skolor som tog nyanlända. Då fick vi ju anslag för att hålla sådana klasser. Men när detta kom och vi blev många så ändrades då de ekonomiska premisserna så att man fick en peng som följer de här nyanlända under 2 år från det man har kommit till Sverige. För det måste också finnas ett incitament, alltså ekonomiskt, för att hjälpa till. Är ni färdiga med systemet eller behöver ni skruva på det mer, tror ni? Ja, men det fungerar, alltså det fungerar bra idag. Alltså det känns ju det här när man jobbar med ekonomi som, eller med budget som rektor, så vet man hur mycket pengar man har. Man kan följa det på ett annat sätt. Men vi tittar inte bara på det en gång om året, utan varenda månad så ser man ju. Kan också säga att när vi får fler elever så ökar också våra intäkter, vilket gör att vi kan ha en lite mer flexibel organisation. Vilket naturligtvis också är så att förlorar vi elever så får vi ta konsekvenserna av det också. Men det ger en bra insyn hur budgeten fungerar och hur vi kan påverka den ute på varje skola. Ja, jag ska fylla på. Hanna kanske? Nej, jag tänker bara att det är viktigt att man har koll på vem som är nyanlända och vilka definitioner nyanländ egentligen. Det är 4 års definitionen från Skolverket. Att man har lite, det är en sak och sen är det ekonomiska det andra. Men det gäller ju att man tittar på båda bitarna. För det handlar ju om språkutvecklande arbetssätt och andra saker som man måste ha hela tiden och inte bara de 2 första åren. Så att det tycker jag är jätteviktigt att trycka på. Jag ska strax släppa in frågor och så. Ni ska stå kvar, men jag vill först få upp Sven Dahl. Här kan du få komma. Så kan ni, hinner ni dricka vatten och göra sånt annat lyxigt? Ja, så gör vi det. Du, Sven, du är statsvetare och du har följt Landskronas utveckling. Varför blev Landskrona intressant för dig? Framförallt för att man i valrörelsen 2006 hade en valrörelse som påminner väldigt mycket om det som hänt i svensk politik de senaste åren. Skulle rent utav kunna säga att den lokala valrörelsen 2006 i Landskrona var en föraning av den valrörelse vi kommer att ha i september. Hur då? Vad var det som... Den här kretsade omkring exakt samma problem. Man pratade om integration, man pratade om brottslighet och relaterade sociala problem. Mm. Och då på lokal nivå, och att det handlade om att hitta lösningar på de här problemen. Och därför, om man är intresserad av att förstå hur svensk politik fungerar idag, de logiker som uppstår ur de frågorna, så skulle man kunna titta på Landskrona. Och sen fastnade jag lite i så här, att det händer jättemycket spännande saker på i till exempel skolan. Men om du tittar på fallet här och Karlskrona, kan man överföra deras modell eller måste man först liksom få 289 kommuner att gå upp i Landskrona kommun? Eller? Alltså, jag tycker det är spännande med Landskrona är att det motsäger den här längtan som finns i den skolpolitiska debatten om den stora reformen som ska lösa alla problemen, oavsett om det är likvärdigheten eller om det är integration, så finns det ju så här, och det finns ju på alla sidor i det politiska spektrat, så här, den stora reformen som ska lösa allt. Vissa säger att ja, men om vi bara har mer betyg så kommer det att lösa sig. Andra säger om vi bara har lite mindre valfrihet kommer det att lösa sig.
Eller förstatligande till exempel. Mm. Alltså, det finns här önskan om att man kan lösa, att allting ska lösas uppifrån i en stor reform. Och Landskrona visar ju att de här problemen, så här, till exempel likvärdighet och integration, som är stora frågor i skolan och i de flesta kommuner, att det är saker som en kommun med ganska socioekonomiskt ganska dåliga förutsättningar, ganska skral ekonomi, faktiskt kan göra om man bara bestämmer sig för att göra det. Och det är det som jag tycker är intressant med Landskrona, att kan Landskrona göra de här sakerna, skulle de flesta andra kommuner kunna göra motsvarande? Just det, för de bryter ju inga lagar, det är ju exakt samma ramar som alla andra har. Alltså det finns ett väldigt stort mandat att i kommuner att kunna så här bestämma hur skolan ska organiseras. Mm. Och att vad som krävs är så här, men egentligen så här ett bra politiskt och organisatoriskt ledarskap. Mm. Men sen är det naturligtvis det här med personligheternas betydelse. Statsvetare håller på med strukturteorier och aktörsteorier och sådär, och hur handlingar egentligen sätter igång. Vi har nu hört mycket om Thomas Johansson och allt han betydde. Jag skulle säga att den här historien om skolan i Landskrona går ju inte att separera från de personer som varit involverade på olika nivåer. Mm. Och just att som har verkligen sett till så att samspelet mellan de olika delarna i kommunen har fungerat och fått alla att gå i samma riktning. För det är väl en sån sak som är riktigt spännande att betona också, som utmärker Landskrona, att förvaltningen och politiken och skolpersonalen har verkligen arbetat utifrån en gemensam idé. Mm. Och verkligen, det är någonting, det låter ju inte som att det skulle vara avancerat. Mm. Det låter ju som det som sägs på alla så här kickoffer som man har i alla organisationer. Men i verkligheten är det ju oändligt mycket svårare. Mm. Och vad man har lyckats med är ju att de här tre delarna, alltså politik, förvaltning och ja, men verkligen frontlinjen, har funkat tillsammans. Mm. Och det är klart att det går inte att separera från personer, att det varit ett starkt ledarskap i alla nivåer. Det är en liten kommun också. Alltså hur mycket har det betytt? Det är klart att det gör underlätta styrningen, skulle jag säga. Alltså det är ingen slump, säger jag, att det finns så här ganska små kommuner runt om i Sverige som lyckas ganska väl, som lyckas överträffa så här, ja, men förväntningarna om hur utifrån så här socioekonomi och hur man lyckas i skolan. Mm. Just för att, ja, men det är enklare att styra. Mm. Inte så stora konfrontationer, nej, kanske heller? Nej, och precis. Och alla träffar på varandra ganska ofta. Och man kan lösa, alltså så här, det finns ganska enkla, raka beslutskanaler. Och det är inte, det finns inte så många lager och organisation emellan. Mm. Och man får inte bli för osams heller, för man ska ändå träffas på ICA dagen. Alltså det ska inte underskattas. Mm. En annan sak som är intressant är ju att det här att personalen har inte byts ut i någon nämnvärd omfattning. Ofta hör man ju att man behöver börja från scratch, till exempel med en ny skola eller för att verkligen vända resultat och så. Det måste uppenbarligen inte vara så. Nej, alltså det har ju bitvis, alltså längs den här resan varit så här kontroversiellt det man gjort. Så här. För man ska ju komma ihåg en sak i skolan, att så här, lärare är väldigt stora individualister. Det går inte att komma ifrån, och det kanske många har valt läraryrket just för att man ville ha sitt klassrum. Och det är klart att det i varje sån här process är svårt att få alla lärare att tycka att det här känns som ett bra sätt att arbeta på. Mm. Men här, alltså, till stor del har man ju lyckats med det. Och det är ju också en så här, tror jag kan gå och förklara. Ja, faktiskt utifrån så här ledarskap, men också just att man har konsekvent hållit fast vid en idé under ganska lång tid. Det sa så här att han tvivlade inte på att det här som han gjorde var rätt. Nej. Och det är väl en sån sak som jag tror är viktig att komma ihåg, att
att i många organisationer är det ju så att det finns en ryckighet. Man provar en sak och sen om det inte funkar jättebra så med detsamma så gör man någonting nytt. Utan här har det funnits en tilltro till att, till att arbetssättet har varit rätt och man har låtit det pågå under lång tid och tillåtit det att ge resultat. Nu får ni hemskt gärna, om ni vill lägga till eller fråga någonting, så är det fritt fram och det cirkuleras, tror jag, en mikrofon. I alla fall är det någon som kan lämna ut den om det behövs. Någon? Varsågod, ska få en mikrofon här. Tror jag. Varsågod. Jaha, tack. Förskolans kunskapsuppdrag, det var lite intressant där. Och ni har mätt dem på samma sätt som många andra mäter det här. Men vad har ni mätt emot och hur har det gått att liksom förankra att ni ska, de här målen som ni har haft då? Hur har det fungerat? När vi gjorde så att vi tog fram, eller rätt sagt inte jag, utan jag gav mina pedagoger, mina förskollärare i uppdrag att titta på hur ska vi kunna se vad barnen har lärt sig. Om vi nu undervisar i matematik eller i antalsuppfattning, hur ska vi kunna ta reda på att de har lärt sig det som vi har tänkt att de ska ha lärt sig? Så då tittade vi på lite olika material och det visade att det finns ju inget material som man kan mäta mot barns kunskaper i de lägre åldrarna, alltså de barnen som är då, nu pratar vi barn i 4- och 5-årsåldern. Så då tog vi hjälp av Kristianstad högskola och då rekommenderade de oss lite olika material som man har använder i skolan. Bland annat då finns en bok som heter Att förstå och använda tal från Nationellt matematikcentrum och Diamant som är då ett diagnosmaterial från Skolverket som riktar sig till barn som är 6 år. Så vi använde materialet som riktar sig till 6-åringar och så prövade vi oss fram med det materialet på våra 4- och 5-åringar. Så tog vi fram vårt material. Så att det är för viktigt för oss att det skulle vara, handla om samma saker i förskolan som man sen mäter upp mot grundskolan för att man ska kunna se, gör vi rätt saker i förskolan? Mm. Kommer där, varsågod. Jag tänker på lärargrupperna som har jobbat i den här förändringen. Har ni jobbat så isolerat på varje skola eller har ni jobbat med nätverkande mellan skolor också? Kan ni berätta lite mer hur det har sett ut? Vi har då nätverk i Landskrona stad. Vi har dess ämnesnätverk, men vi har också nyanländas lärande som ett nätverk. Så alla de som undervisar i förberedelseklasser har ju träffats tillsammans med mig. Och de mer erfarna har ju då förmedlat sina kunskaper till de som är mindre erfarna. Så nätverk har vi. Och vi har också så att vi har under många år, sen ungefär 2010 har vi på Danmark först gick en genreutbildning från Nationellt centrum för flerspråkighet. Sen har personal på Danmarksskolan utbildat säkert 100-150 lärare i kommunen kring språkutvecklande arbetssätt med baserat på genrepedagogik. Så vi försöker sprida kunskaperna mellan varandra. Det gör vi. Där borta, varsågod. Tack. Kan du berätta lite mer om hur hanterar ni nyanländska kulturella bakgrund? De här olika kulturella bakgrund och vi hade många konflikter till exempel här på Gotland mellan de här barn och till exempel fritidslärare eller mellan och den här konflikter alltid kommer från olika missförståelse av kulturella bakgrund. Bra fråga. Hur hanterar ni konflikter? Och när och var? Alltså, barn är barn och vi är inte olika kulturer. Vi är alla i Sverige just nu och då lever vi efter den värdegrund som finns i Lgr 11. Det är den vi förhåller oss till, ingenting annat. Sen får man kanske vara så här lite rutig, som jag brukar säga. Man måste vara tydlig. Gör du A, händer B. Men vi blandar aldrig in vilket land du kommer. Det är ganska intressant. Det är barn. Och de går i svensk skola
och ska förhålla sig till svensk läroplan. Så det händer inte direkt. Det måste man vara tydlig med. Jag tror så här, att man måste ha ett mycket tydligt ledarskap när det gäller det här. Man måste våga sätta ner foten och säga, det här är vår värdegrund. Värdegrund ska genomsyra all undervisning. Den ska inte läras separat. Den ska läras i ämnena. Och det är viktigt att lärarna blir uppbackade av oss rektorer när det händer någonting. För då uppstår inte, vi har inte sådana grejer. Det försvinner efterhand. Vi är också noga när de är helt nyanlända och kommer till med på skolintroduktionen att de får en tydlig information om de förväntningarna vi har både på föräldrarna och på eleverna när det gäller svenska skolan. Jag tror det är jätteviktigt också så man kan ha den diskussionen redan från första mötet. Sven, det låter som om alla kommuner behöver en Thomas Johansson i sitt liv men också att det kan leva vidare. Ja, det skulle jag säga att här finns det någonting som jag tror de flesta svenska kommuner skulle kunna inspireras av. Mm. Då... Nej, det är en som vill ha en fråga till. En liten kortis. Mm. En liten kortis. Yes. Jätteintressant. Tack så jättemycket. Jag kommer från Örebro och det gör Malén här också. Och vi kämpar ju med våra skolresultat och har ju väldigt många olika elever från olika länder. Hur klarar ni det i slutändan? Hur många klarar ni grundskolan? Våra resultat i Landskrona stad har stigit under ett antal år uppåt. Sen är det så svårare med de nyanlända som kommer under högstadieperioden. För det tar ju tid att få dem till godkända betyg. Men överlag i kommunen har betygsresultat stigit med ritvärde. Och likadant gymnasiebehörigheten har också stigit. Och vi kan ju se det att eftersom vi börjar i förskolan och vi jobbar successivt och vi jobbar systematiskt. Framförallt jobbar vi väldigt systematiskt med det här på olika sätt i våra olika skolor ger ju resultat i slutet. Och det är det som vi kan se när vi nu gläds åt våra resultat vi har i år. Så vill du ha ännu tydligare besked här? Procent eller exakt? Gymnasiebehörigheten? Gymnasiebehörigheten har ökat i kommunen. Till? Var ligger den på? Jag har inte vant siffrorna på det. 82%. 82%. Ja. Ja, vi går ju ändå på övertid och det är så roligt att ni är så på hugget. Du får mikrofonen. Det bandas ju vet du allt det här. Så vi inte ska missa några viktiga saker. Ja. Ja, ekonomiska resurser är ju inte allt men det är bra när man behöver en del i alla fall. Och hur mycket omfördelar ni på de olika nivåerna? Vågar ni säga någonting om det från den vanliga skolpengen? Mycket kort. Ja, jag kan säga om man säger att grundpengen ungefär per månad är 5 000 för en grundskoleelev så får jag då för en nyanländ 3 000 extra. Och sen varierar det vilket jag får utifrån vilket socioekonomiskt område jag befinner mig i. Hur stor den är ungefär? Ja, på min skola är den kring 700 per elev och månad. Ja, vi har dragit över 3 minuter och måste sätta punkt för detta viktiga seminarium. Tack så mycket ni som är här och jättetack till Landskrona och även till Sven. Tack.